ska stanna eller vill du att jag ska gå? Jag står här och fryser i väntan på vilken signal jag ska få. Varför ger du mig dubbla budskap och inget enhetligt språk? Varför talar du om gemenskap när du bildar egna stråk? Det är mycket jag inte fattar, men något har jag börjat förstå. Det är nog bättre med ensamhet än ensamhet när man är två. Det är bättre med ensamhet än ensamhet när man är två. Släppa mig bara så nära, precis så att jag inte når. Sen vänder du dig ifrån mig, vad är det som jag inte får? Du ser inte på mig som kvinna eller något du värdesatt. Så mycket annat som du vill. Kanske hellre att stryka på foten än att ständigt smyga på tå. För det är bättre med ensamhet än ensamhet när man är två. Det är bättre med ensamhet än ensamhet när man är två. Någon gammal sårbarhet? Har ett återkommande monster till sist blivit självklarhet? Att först dra någon in till sig för att sedan skjuta iväg. Varför ger du mig inte chansen att följa dina steg? Men det är kanske olika vägar du och jag ska gå. För det är bättre med ensamhet än ensamhet när man är två. Det är bättre med ensamhet än ensamhet när man är två. Ensamhet när man är tung.